pizza. Tjena, välkommen tillbaka till Tobias matvlogg. 22 år gammal, kom från Kramfors. Idag ska vi ha en topp 5-lista, det kommer bli många sådana. Topp 5 personer jag skulle vilja slåss med. 5. Chloe Grace Moretz. Såg han slåss i Kick-Ass, det var fan det coolaste jag sett i hela mitt liv. Sen skickade brev till hennes fanclub och bett om en Fight Club fight. Hon är ju vinna, men tänk om jag vinner. Fy fan vad respekt jag kommer få. Du vet väl att det inte är skådisen som är personen i filmen? Nej, men hon har väl lärt sig slåss som en karatemästare. Bevisen finns ju där på DVD-rippen. 4. Obama och Putin. Två rika skitstövlar i kostym. Bara smälla upp kranier på dem. Pang! Ja, då ska man kunna ta deras pengar och bara köpa en platta bärs och flyga till Thailand. Ska du sno deras pengar? Hur då? Ja då? Jag tar ju sedlarna ur plånboken på dem. Eller hur mycket pengar som helst. 3. Rafael, en av turtlarna. Hälften sköldpadda, hälften karatemästare. Det är inte naturligt. Gud skapade Adam och Eva, inte Rafael och Eva. De är ju tecknade. Ja, jo just det. Finns 3 otecknade filmer. Hur fan vad lite du vet om grejer. 2. Susanne Vega. Hon är Street Fighter. Hur fan vilken jävla fighter skulle det bli? Bam! Du vet att hon gjorde en låt om kvinnomisshandel, va? Då kanske inte hon ska ställa upp i Street Fighter. Det här är sjukt olämpligt. 1. Farsan. Man är inte fan en jävla människa om man inte vill spöja farsan. Sant. Och bubblare. Emosarna som pluggar estet. Fan är det för fel på er?